Inside IFK presenteras av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten & Company. Ja, det blev en förlust här i andra semifinalmatchen mot Skövde på hemmaplan med 5 bollar till slut. Jonas Wille, hur har du kunnat reflektera över den här matchen? Ja, det har jag. Det är ju rättvist självklart att Skövde vinner. Samtidigt så ljuger siffrorna lite. Det är en jävn match, men vi är ju lite bak Skövde genom hela matchen, så det är helt klart rättvist. Jag syns inte vi kommer i närheten av det nivå vi visste för några dagar sedan där borte. Så det verkar som det var lite mer anspänd grupp idag än sist, kanske. Så lite lägre kvalitet från vår sida idag. Det kändes som att du i anfallsspelet letade lite grann lite olika kombinationer utav 9-meter-spelare. Hur tänkte du genom matchen kring det? I första halvlek så lärde lite av förra match hvor vi gick lite tomme för krafter. Så i första halvlek så var jag bevisst på att få lite fler spelare in, så vi hade lite mer krafter på Vasya och Marcus i andra halvlek. Men så matchade jag lite tuffare då, men jag känner att vi där, vi får aldrig defensiv kontroll idag. Det är det som är det som är utmaningen. Så får vi ganska bra kontroll. Vi får ett bra träff när vi försöker att göra om till 5-1 och sned 5-1 där. Skapar vi lite momentum igen. Och är egentligen nära med att liksom kanske gå upp till lika där, men producerar chanser som vi bränner tyvärr, och då blir det liksom 3 och 4 mål istället för att det blir 1 och lika då. Det var då ni fick med publiken också. Det var en otrolig energi här inne i hallen. Det måste ha känts ändå att nu är det ett moment som är på gång. Och sen så blir det pyspunka, som vi säger, på det. Ja, det var exakt det som hände. Att vi kände vi verkligen att det här kan gå. Selv om man har följt att man var lite ute av matchen. Så det är små marginaler. Träffar man på en eller två till där så vet man aldrig vad som hade hänt. Men sån är det ju. Det handlar ju om att vara bäst när det gäller. Och det har Skövde varit hittills nu i 2 matcher. Så men vi är inte färdiga. Vi har 3 matcher till, hoppas vi. Du, i andra halvlek, som du sa, du matchade Vasya och Marcus ganska mycket. Du funderade aldrig på att plocka in Isak igen för att avlasta Vasya i andra? Nej, faktiskt inte. Det var inte något problem med krafter eller... Jag syns inte det var det som var utmaningen idag. Vi hade ju Isak klar hvis det var behov, men då fick jag också vilt Mackan lite defensivt och rullert lite på det. Men det blev en match hvor det blev i andra halvlek hvor det blev mycket kontringer och hemspring. Och efterhvert när vi la om till 5-1 så har Isak varit med och tränat på det. Så det blir lite för mycket spillelogistik med byter och sånt, hvis vi ska ha 2 och 3 byten i det typen spillet. Så det gjorde att det blev lite svårt att bruka Isak i andra halvlek. Hur ser du på målvaktsmatchen? Nosten var väldigt duktig i Skövde idag. Det gick väl lite si och så för er? Jag har inte helt koll på statistiken, men det hänger ju ofta ihop det där med liksom att vi inte fick den samma intensiteten defensivt kanske, som gör att målvakterna får det lite lättare, men också motsatt, att man inte kanske får de extra räddningarna som gör att vi får självförtroende i vårt försvar och kanske Skövde oss blir mer osäkra. Så vi var lite sämre på flera områden idag, och då ska man slå ett så bra lag som Skövde är, i mina ögon så är det ju favoriter samma Sävehof. De har ett väldigt bra manskap, så hvis man ska slå dem så måste vi spela mer än medium. Vi måste spela liksom upp mot vårt bästa, och själv då så är det ju svårt. Det såg vi ju här om dagen hvor vi spilte upp mot vårt bästa och likväl förlorade liksom. Torsdag är dags igen då uppe i Skövde. Hur tänker du att du ska se till så att laget är där uppe på den högsta nivån igen då? Nej, jag tror nu är det ju självklart besvikna här och nu, men det har varit 2 jävna matcher. Vi har slått dem 2 gånger, hvis vi tar med den matchen som blev omspel på, så har vi ju slått dem 2 gånger i år, och det är så, de har varit med så länge där, de vet att det är små marginaler, så det är fullt möjligt, men pröva att belysa någonting på video när vi träffas på träningen. Lycka till med det. Hoppas att ni gör allt ni kan så att vi får en hemmamatch till. Det ska vi göra. Toppen, tack. Tack för det. Inside IFK presenterades av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten & Company.